Och det är jättespännande att höra hur resultatet har blivit. Alla kommer att lämna in fångstrapporter nu och först då vet vi liksom hur det har blivit. Just här var det inte så jättemycket som vi hade kanske hoppats då. Men ett ställe säger inte så mycket, utan vi har ju 30 ställen vi har fiskat på. Flodkräftan försvann från Värsjön 2001 när kräftpesten kom dit. Efter det började Länsstyrelsen i Skåne och Värsjöns fiskeförening jobba för att återinföra flodkräftan genom uppfödning och implantering. Ungefär 25 000 kräftor släpptes ut. Nu har de fiskat för första gången på 10 år. Det ser ut att ha lyckats på så sätt att det är en livskraftig stam kvar i alla fall. Det är det vi har jobbat med, dels att skaffa fram kräftor och sätta in dem, men framförallt med skyddsåtgärder runt omkring dem, med information och märkning av båtar och annat, för att det är väldigt viktigt att inte få in ny pest och pestsmitta utifrån. Denna satsning kostade Länsstyrelsen runt 300 000 kronor och därtill tillkom bidrag från privatpersoner. Men är det värt alla pengarna för att återinföra flodkräftan? Det första är givetvis för att vi försöker bevara den ursprungliga flodkräftan i Skåne. Det är en av få platser. Det finns förutsättningar för att ha kvar flodkräftan just i Värsjön. Det andra är ju att bevara den unika miljö som finns i Värsjön. Den är väldigt speciell och har mycket andra värden i själva sjön, både vad gäller växtlighet och djurliv. Och försvinner flodkräftan så är det en väldigt stor risk att de här andra värdefulla arterna också försvinner. Framförallt så ser vi mycket småkräftor i sjön, så att det känns ju som att reproduktionen fungerar. Så att varje år har det blivit lite bättre. Det kunde ju gått fortare kanske, hoppades vi. Men endast 10 godkända kräftor på den här platsen räckte inte till någon kräftskiva. Nej, vi får väl helt enkelt svälta ett år till. Nej, vi får se tiden an och hoppas på att det blir bättre framöver.